Dualdi Gaming Extra. Åh, hej hej och välkomna till ett nytt avsnitt här på Figgens kanal med mig Björne. Idag är jag. Ja, vad roligt. Vi ska se här. Här kan man sova. Och vad du för liten krabat. Och vad gott det var. Det smakar larv. Och vi är alltså en björn. Ja, det är inte så konstigt eftersom jag är björne. Här ska vi se vad står det här. Hitta och ät. Var smartare än alla andra. Och bulka upp och sen hitta någon mysterie. Okej. Och vad fint det är. Och vad roligt. Undrar vart snigel bor. Vi kan springa. Frihet. Där är nog grönt. Hej Ankan. Dö Ankan. Hörru du. Kom tillbaka. Jag hatar dig. Undrar vad detta är. Jag kan inte lukta på den riktigt än. Jag måste levla upp. Vad roligt. Ja, det är så fint. Kan vi smyga? Vi kan smyga också. Nästa gång den här ankan kommer, då ska vi smyga på. Undrar om han är tillbaka. Anki Paki. Var är du? Han ville nog inte vara kvar. Jag kommer ju gå vilse i den här stora skogen. Och vad roligt det är ändå. Får vara ute i naturen lite. Tydligen så går vi på båda fötterna. Det heter ramar om man är björn. Det vet jag eftersom jag är björn. Jag har koll på min anatomi. Finns det några blåbär här? Eller pepparkakor kanske? Undrar om det finns något pepparkaksträd? Jag älskar pepparkakor. Och titta här då. Varför är det massa ludd? Det vet inte jag. Vi kutar vidare så vi kan hitta några djur att äta. Är det så här björnar gör hela dagen? Eller det vet jag ju. Nu är vi tillbaka här. Finns det någon lax eller något? Här är vi en simmande liten björn. Och hopp! Åh, vad mysigt. Det är någon typ av grönt där också. Vi ska kolla vad det är. Jag tyckte jag såg något. Men det gjorde jag inte. Kan vi slå på träden? Ja, man kan slå på träden men det händer inget. Där har vi Anki Panki. Kom nu Anki Panki. Nu ska det bli middag. Och hej! Här är det ditt gamla anktratt! Jag blir förbannad. Vad är detta då? Frogmarsch. Hopp. Jag kan tydligen dyka bättre men jag har lite otur. Var vi där? Jag såg inte riktigt vad det var. En nin! Vi ska äta ninen. Hörru du! Kom tillbaka! Ninen! Ninen! Hörru du! Ta det bara lugnt. Jag ska inte skada dig mycket. Här. Jaha. Jag kunde inte äta nin. Den bara försvann. Hoppi dit upp. Titta här! En stad! Det kanske är Robert hemma.
Vi går och kollar. Hej, hej! Robert! Nin! En Nin! Ge mig Ninen! Var är Ninen? Kom tillbaka, Nin! Hör du? Du är ju jättedålig på att springa! Kan vi äta den? Var är Ninen? Hit! Tack så mycket! Och vad skräp det var här! Vad står det på skylten? Jag är en läskunnig björn. Bear Cub Spot. Do not travel alone. Titta, där är en stuga. En till Nin. Var är Ninen? Ditt gamla trattskaft, kom hit. Jag ska slå dig tills du dör. Det är väl inte så farligt. Kan vi inte komma överens om det? Hörru du? Ninen! Det är jättesvårt att slå Nin. Men jag är bättre än alla andra björnar. Ninen! Nu kommer du hit! Jag står där och springer i stenen, du. Namnam! Oj, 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 vad trasigt det var. Open to everyone. Och upp! Det är också någon sån där lukt, tror jag. Allos, my rastafarian hat. How I'm supposed to jamna? Kolla där, en cola! Vad gott! Åh, en pizza, vad gott! Hur? Så titta här! Styrka och så. Superklås. Hur öppnar jag upp det då? Intelligens 11 behöver jag. Men jag är ju redan en smart björn. Inventory. Jag vet inte hur jag låser upp saker. Vem är det som har glömt sin pizza? Nu är du Anki Panki. Hör du? Fan vad jag hatar dig! Äckliga djur. Var det någonting här? Jag tyckte jag såg något bakom busken, men det kanske var en sten. Ja, det var en sten. Vi får fortsätta springa. Och hopp! Titta, där är en röd svamp. Och titta där! En liten billfnitt. Kan vi... Jag vill in här. Det verkar inte gå så bra. Finns det någon annan väg in, undrar jag. Jag är lite av en upptäckarbjörn. Är det någon som äter kyckling, tror jag? Jag verkar inte komma in här. Där har vi igenom. Nu vet jag. Jag är lite smartare björn än alla andra. Kolla. Och mer pizza. Titta vad smart jag var. Det var något som löst. Okej, jag kanske kan klättra här. Dangerous and unsafe. Det betyder att det är säkert att vara här. Styrka. Kläder. Att jag älskar kläder. Och en del pizza. Vad trevligt. Nam. Vad mysigt vi har i naturen. Nu ska vi se hur man kommer upp här.
Vi klättrar och klättrar, vi är en klätterbjörn. Vi tar och springer vidare. Skönt att det inte finns några jägare i alla fall. Vi hoppar över här. Och hopp! Anki Panki, nu kommer du hit! Jag missar dig. Ditt gamla trattskaft. En vacker dag så är det min. Här är min Nina. Och kolla, en boll. Ja, vad roligt. Ett äpple. Vi äter allt för vi är en björn. Var är Nina? Kom in. Ja, vad trevligt. Och hopp. Och där är ett till äpple. Och där är en till Nina. Ninen! Varför springer du mot mig när jag ska döda dig? Hörru Ninen! Kom till hit nu då! Tack så mycket Ninen! Hörru du! Tack så mycket! Är vi snart tillbaka hemma kanske? Tyckte jag hörde ankor. Vi springer hem och tar en tupplur. Det tycker jag låter skönt. Och vad roligt vi har. Och hopp! Undrar om vi kan klättra ut på den där grenen. Varför undrar ni? Ja, för att vi kan. Kolla, vi är världens högsta björn. Ingen björn har någonsin varit så här högt. Åh, nu är jag högt! Titt ut! Jag springer hem och tar en tupplur. Jag börjar bli lite trött i ögat. Hoppade, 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 hopp! Det är här vi bor! Det är inte ett magasin direkt! Men det är mysigt. Och det är mitt. Åh, vad skönt det är att sova. Och det regnar idag. Oj, oj, oj. Men det gör. För idag ska vi ut på nya äventyr. Kan man ta sig upp här? Och hopp! Det verkar vara någon myskoväg. Här finns det blåbär i busken. Det vet inte jag. Men nu är vi här. Åh, hopp! Vilken duktig björn vi är! Och titta, en gråta! Vad roligt! Åh, hopp! Det är mer än skreva! Det var inte så mycket till gråta. Hitta svamp! Intelligens! Vad gott! Titta här! En karta! Gorge! Det är den vi tittar på. Så är ett berg där om någonting. Jag gissar att man kan ta sig över här på något sätt. Men frågan är hur jag... Sådär, jag kan nosa på den här. Vi ska se. I keep watch on the där berg från ett ansikte till decent berg. Damn mold. Det är någon annan typ av björn, tror jag. Som heter Dan. Kanske är det Dan Vetterö. Han som är med i Arga Skånska Män. Ska vi se här, vi ska balansera. Jag är en balanserande liten björn.
Och hej. Och hopp. Och på tå. Där ser det ut att inte komma någonstans. Jag sitter fast. Det blev inget med det. Vi får fortsätta utforska vår värld. Och hopp. Gud vad det regnar. Är det där också då? Vi kollar. Gopher Mary. Finns det gophers här? I så fall skulle jag vilja äta den. Och hopp. Blåbär. Jag tror jag ser blåbär. Jag blir alldeles lycklig i kroppen. Titta blåbär. Ja, vad roligt. Och hopp. Jag är en riktig atletisk björn. Trots alla pepparkakor jag sätter i. Och hopp. Och hopp. Pepp. Gud vad det regnar. Jag blir en blöt liten björn. Jag kollar först här uppe. Jag blir alldeles snurrig av regn. Tänk om vi hade en Anki-Panki under oss nu. Det hade vi hoppat ner på. Oj, oj, oj. Och hopp. Jag tror vi går här. För det här var spännande. Åt det här hållet. Undrar vad som är bakom busken här. Inte så mycket till. Där har vi en svamp. Vad roligt. Hej, hej. Är power mushroom. Ja, vi fortsätter här då. Är det en stig? Undrar om stig har varit här. Ja, man kunde bara gå upp där vanligt. Då följer vi floden. Eller å. Eller vattendrag. Eller vad man nu vill kalla det. Och hopp. Det fanns inte så mycket fisk. Jag sa och hopp. Och hopp. Och blåbär. Nu är bergsklättra björn. Och hoppsipp. Jag sa och hoppsi popsi. Det är någon typ av osynlig vägg där. Vad roligt. Aj, aj, aj. Jag bröt lilltå. Vad tossigt. Tur att jag har två. Eller tre till. Eller något. Har man lilltår på det där fram kanske som jag. Det borde jag ju veta som är björn. Vi får väl fortsätta åt det här hållet då. Nu är jag blöt, björn. Jätteblöt. En vacker dag. Så ska vi få tag på min ärkefiende. Anki Panki. Som bara flyger iväg när jag vill äta honom. Ankor är vidriga. Undrar ni varför jag säger så? Ja, då får man kolla lite om hur ankorna lever. Men det tar vi en annan gång. Där ligger ju en mask. Hur kunde jag missa den? Jag som har så exceptionellt luktsinne. Åh hej. Jag sa åh hej. Åh. Åh. Hörru, jag vill äta dig. Vad tarattigt det där blir. Men om vi går här kanske. Åh, titta där. Någon typ av paprika. Tack så mycket, herr paprika. Åh, hej. Åh, har jag en balanserad liten plan. Hopp.
Hej! Ska vi ta den här lilla masken? Och hej! Varför är det stängt här? Keep out! This is no long! Hör öppna! Kling, klong, klank! Jag trodde det var en mask, men det var en flaska som någon dumming har slängt i natur. Man ska inte slänga saker i natur. Det är inte bra. Om det inte är ett äppelskrutt. Titta, där har vi en mask. Eller lär. De är jättefeta och goda. No public. Stay out. Men om vi hoppar upp på stenen. Jag är smart lite björn. Om jag gör rätt bara. Oj, oj, oj. Kan vi komma lite högre upp bara? Åh, hej! Titta, där är det något som lyser. Mer paprika. Vad smaskigt här. Du var en platt blomma. Den heter så, för den är helt platt. Och står man i rätt vinkel så ser man den inte. Jag kan mina växter. Undrar om man kan gå på container. Och hopp. Det lät som en mygga. Jag gillar inte mig. Är jag fast här i en evighet? Spring och hopp! Titta vad duktig jag är! Och en blåsvamp! Som gör så att jag kan simma jättebra! Jaha! Vad ska vi hitta på nu då? Vi får väl gå in här i det här steninhägnade området. Undrar om man kan komma upp här på något sätt. Jag menar, jag är ju björn, så jag borde kunna klättra i träd. Men det kan jag inte. För att jag är lite trött just nu. Så jag har inte lust att klättra i träd. Kolla där! Det ryker! Är det någon som är här? Kanske är Robert det? Ursäkta! Robert! Robert var inte hemma, men det är den här jag kommer tillbaka. Vi ska lukta på spåret som var. Där har vi det. It's dirt here. Dan Mol. Det är Daniel. Och Dan är mullvad. Hörru du! Din gamla björntrött. Vi fortsätter åt det här hållet. Har vi inte sett någon gnin eller den där anki-anka på väldigt länge? Och hopp! Vad snabbt vi springer! Vi är som värsta gasell! Fast vi är björn. Blåbär. Där borta en svamp. Vad gott den blåbär. Och hopp. Åh nej. Vad läskigt det var. Det pirrar alldeles jättemycket i magen. Det är blåsvamp. Ska vi ta det lugnt här så vi inte ramlar ner? Kan man ta sig upp här, tror jag. Ser inte så ut.
Och där har vi en lila. Vad gör du? Intelligens. En smart room. Det har vi inga i magasinet, det lovar jag. Här kan man vara. Här är en till ravin. Oj, oj, oj. Och mer blåbär. Kan vi lukta på den där? Smell to require. Jag vill öppna här. Men det ser inte ens som man kommer in där. Man inte går någon konstig väg. Ja, jag har något. Vad är du för något? Är du en Beatle? Är du, spelar du i det engelska bandet? En jättedålig ordvits. Oj, oj, oj. Oj, oj. Hörru du. Nej, nu går vi och lägger oss igen. Jag är så trött på det här regnet. Oj, oj, oj. Jag undrar om jag hittar hem här. Är det här? Ja, där var den gröna markeringen. Titta, där är ett äpple som har gömt sig. Nom, nom. Vilka små hemliga äpplen. Är det här där jag bor? Åh, nu ska vi sova. Vad skönt det ska bli. Finns det några hints på något sätt? Hur... Nu ska vi se. Det där är... Jag vet inte. Sådana block. Där det är 2, 3. Okej. Det borde finnas en etta här någonstans. 1. Eller?